Här var jag nära att omkomma en kväll i februari. Bilen gled sidledes på halkan, ut på fel sida av vägen. De mötande bilarna, deras lyktor, kom nära. Mitt namn, mina flickor, mitt jobb lösgjorde sig och blev kvar tyst bakom, allt längre bort. Jag var anonym som en pojke på en skolgård, omgiven av fiender. Mötande trafik hade väldiga ljus. De lyste på mig medan jag styrde och styrde i en genomskinlig skräck som flöt som äggvita. Sekunderna växte. Man fick rum där. De blev stora som sjukhusbyggnader. Man kunde nästan stanna upp och andas ut en stund innan man krossades. Då uppstod ett fäste, ett hjälpande sandkorn eller en underbar vindstöt. Bilen kom loss och krälade snabbt tvärs över vägen. En stolpe sköt upp och knäcktes. En skarp klang, den flög bort till mörkret. Tills det blev stilla. Jag satt kvar i selen och såg hur någon kom genom snöyran för att se vad det blev av mig. Jag har gått omkring länge på de frusna östgötska fälten. Ingen människa har varit i sikte. I andra delar av världen finns de som föds, lever, dör i en ständig folkträngsel. Att alltid vara synlig, leva i en svärm av ögon, måste ge ett särskilt ansiktsuttryck. Ansikte överdraget med lera. Mumlandet stiger och sjunker medan de delar upp mellan sig. Himlen, skuggorna, sandkornen. Jag måste vara ensam 10 minuter på morgonen och 10 minuter på kvällen. Utan program. Alla står i kö hos alla. Flera. En. I nedersta byrålådan hittade jag ett brev som första gången kom för 26 år sedan. Ett brev i panik som fortfarande andas när det kommer för andra gången. Ett hus har 5 fönster. Genom 4 lyser dagen klar och stilla. Det 5:e vetter mot en svart himmel, åska och storm. Jag står vid det 5:e fönstret. Brevet. Ibland vidgar sin avgrund mellan tisdag och onsdag. Men 26 år kan passeras på ett ögonblick. Tiden är ingen rak sträcka utan snarare en labyrint. Och om man trycker sig mot väggen på rätt ställe kan man höra de skyndande stegen och rösterna. Kan man höra sig själv gå förbi där på andra sidan. Fick det brevet någonsin ett svar? Jag minns inte. Det var länge sedan. Havets oräkneliga trösklar fortsatte att vandra. Hjärtat fortsatte att ta sina språng från sekund till sekund. Som paddan i augustinattens våta gräs. De obesvarade breven samlas högt uppe som cirrostratusmoln förebådande oväder. De gör solstrålarna mattare. En gång ska jag svara, en gång då jag är död och äntligen får koncentrera mig. Eller åtminstone så långt härifrån att jag kan återfinna mig själv. När jag går nyanländ i den stora staden på 125 gatan, i blåsten på de dansande sopornas gata,
Jag som älskar att ströva och försvinna i mängden. En bokstav, T, i den oändliga textmassan. Jag låg över på ett motell vid E3. I mitt rum där fanns en lukt som jag känt förut. Bland de asiatiska samlingarna på ett museum. Masker, tibetanska, japanska, mot en ljus vägg. Men det är inte masker nu utan ansikten. Som tränger fram genom glömskans vita vägg för att andas, för att fråga om något. Jag ligger vaken och ser dem kämpa och försvinna och återkomma. Några lånar drag av varann, byter ansikten, långt inne i mig, där glömska och minne bedriver sin kohandel. De tränger fram genom glömskans övermålning, den vita väggen. De försvinner och återkommer. Här finns en sorg som inte kallar sig så. Välkommen till de autentiska gallerierna. Välkommen till de autentiska galärerna. De autentiska gallren. Karatepojken som slog en människa lam drömmer fortfarande om snabba vinster. Den här kvinnan köper och köper saker för att kasta i gapet på tomrummen som smyger bakom henne. Herr X vågar inte lämna sin våning. Ett mörkt staket av mångtydiga människor står mellan honom och den ständigt bortrullande horisonten. Hon som en gång flydde från Karelen. Hon som kunde skratta. Nu visar hon sig, men stum, förstenad. En staty från Sumer. Som när jag var 10 år och kom sent hem. I trappuppgången slocknade lamporna. Men hissen där jag stod lyste och hissen steg. Som en dykarklocka genom svarta djup, våning för våning. Medan inbillade ansikten tryckte sig mot gallret. Men det är inte inbillade ansikten nu, utan verkliga. Jag ligger utsträckt som en tvärgata. Många stiger fram ur den vita dimman. Vi rörde vid varann en gång, verkligen. En lång, ljus korridor som luktar karbol. Rullstolen, tonårsflickan som lär sig tala efter bilkraschen. Han som försökte ropa under vattnet och världens kalla massa trängde in genom näsa och mun. Röster i mikrofonen sa, fart är makt, fart är makt. Spela spelet. The show must go on. I karriären rör vi oss stelt, steg för steg, som i ett nåspel, med masker, skrikande sång, jag, det är jag. Den som slogs ut representeras av en hoprullad filt. En konstnär sa, förr var jag en planet med en egen tät atmosfär. Strålarna utifrån bröts där till regnbågar. Ständiga åskväder rasade inom, inom. Nu är jag slocknad och torr och öppen. Jag saknar numera barnslig energi. Jag har en het sida och en kall sida. Inga regnbågar. Jag låg över i det lyhörda huset. Många vill komma in där genom väggarna.
men de flesta tar sig inte ända fram. De överröstas av glömskans vita brus. Anonym sång drunknar i väggarna, försynta knackningar som inte vill höras, utdragna suckar, mina gamla repliker som kryper hemlösa. Hör samhällets mekaniska självförebråelser, stora fläktens röst, som den konstgjorda blåsten i gruvgångarna 600 meter ner. Våra ögon står vidöppna under bandagen. Om jag åtminstone kunde få dem att känna att den här skälvningen under oss betyder att vi är på en bro. Ofta måste jag stå alldeles orörlig. Jag är knivkastarens partner på cirkus. Frågor jag slängt ifrån mig i raseri kommer vinande tillbaka. Träffar inte, men naglar fast min kontur i grova drag. Sitter kvar när jag har gått från platsen. Ofta måste jag tiga, frivilligt. Därför att sista ordet sägs gång på gång. Därför att god dag adjö. Därför att den dag som idag är. Därför att marginalerna stiger till sist över sina breddar och översvämmar texten. Jag låg över på sömngångarnas motell. Många ansikten här inne är förtvivlade. Andra utslätade efter pilgrimsvandringarna genom glömskan. De andas, försvinner, kämpar sig tillbaka. De ser förbi mig. De vill alla fram till rättvisans ikon. Det händer, men sällan, att en av oss verkligen ser den andra. Ett ögonblick visar sig en människa som på ett fotografi, men klarare. Och i bakgrunden någonting som är större än hans skugga. Han står i helfigur framför ett berg. Det är mera ett snigelskal än ett berg. Det är mera ett hus än ett snigelskal. Det är inte ett hus, men har många rum. Det är otydligt, men överväldigande. Han växer fram ur det, och det ur honom. Det är hans liv. Det är hans labyrint.